Han snor godis. Låt. Vad sysslar du med? Nej, men nej. 539. Kan vi få beställningen som bilen framför oss har fått? Sjuka i ungefär en månad. Alltså jättesjuka. Det har gått allt från svininfluensa tänkte jag säga. Nej men feber, ögoninflammationer. Ja, så jag har varit lite så här dålig på att vlogga. Lilla Jorgos har jättekola byxor på sig. Men jag vill faktiskt fixa mitt hår. Det här är inte så. Men du är jättefin älskling. Hur ska vi fixa det? Alltså vi ska inte göra något speciellt idag. Jag tänkte att vi ska till lokalen och se vart Nicole ska ha sitt kalas. Femårskalas. När du blir 5 år så ska vi ha kalas där borta. Och sen ska vi, tänkte jag också, säga till pappa Stefan att vi ska ha en nästan godis challenge kanske. Ska vi handla godis för typ 1000 spänn? Vi ska till något stort, stort godisställe. Egentligen, ja. Det är det enda alltså, folk på YouTube filmar om. Det är det enda folk liksom vill se, känns det som. Det är godisar och hur man äter godisar. Och när man shoppar massa godis, så det är ju inte bra. Så helst vill jag inte göra den här videon, men vi kör på det. För den här gången faktiskt. Så gör vi en sån godisvideo. För att ni tycker det är så kul. Har ni något annat som ni vill se, då får ni faktiskt skriva till oss. Det är lite intressant att veta vad ni tycker är kul. Ja, gör ni tummen upp eller? Ja. Vet ni vad jag ska göra nu, Nicole och Jorgos? När jag knäpper på fingrarna, då kommer vi teleporteras. Så kommer vi hamna i lokalen. Ska vi göra så? Okej, 1, 2... Och plötsligt är vi här utanför lokalen. Pappa är bakom kameran. Du följer inte. Va? Väderprognosen, nej. Nej. Jag kollar inte på nyheter, jag kollar inte på väderprognoser. Nej. Det ska bli alltså, vinter igen. Jag är bara det här är... Nej men alltså sluta du. Säg inte att det ska snöa. Igen. Nej, inte snö, men minusgrader i alla fall. Se hur det ser ut. Filma lite så man kan planera vart ballongen ska stå och så vidare. Men perfekt litet kök. Precis, det finns 2 plattor. Och kyl och frys finns också. Ja. Nu är vi framme här på grymt godis. Nej Carl, ska vi gå in och se vad det finns för godis? Men jag trodde ni ville ha godis, eller? Hade jag fel? Vi ska inte till just lekland. Vi ska till grymt godis. Vi kan ju ta Leos lekland en annan dag. Men ska vi spendera 500 eller 1000 kronor på godis? Vad tycker du, Nicole? Vad tycker du? Alltså ni är ju ganska små så jag tänker så här. Alltså 500 är lite bättre. Eller? 500. Vi kör på en röding då. Ska vi gå in? Spring! Kom. Vi har 20 minuter på oss. Och spänner då 500 kronor på godis. Kom. Wow! Vi är i Kungens Kurva och det här är deras stora godisbutik. Och de säljer ballonger, de säljer allt. Vad sa du att det var? Vi är i Barkarby. Ja. Åh, men. Wow! Okej, ska vi ta varsin... Vad är det man tar? Ska man ta varsin sån, eller? Eller? Mamma! Eller nej, jag tror att vi ska ta den här. Ska vi ta varsin sån? Så får ni välja vad ni vill ha för godis här. Jag vill ha godis.
Man kan faktiskt. Och en sked. Alltså, nej, happy box. Gud vad häftigt. Det är små boxar. Sjuta på. Ja, nu blev det lite. Nej men det är så. Gud, har du sett Jagos? Herregud, hur kan du ha missat det? Det är Spider-Man. Oh my god, det är Spider-Man. Ting 500 är klart. Jag skojar. Men vi kom inte hit med ballonger. Men alltså, det är typiskt mig. Ja, släpp ballongerna. Vi tar dem sen, Jagos. Det finns guldaskar också, 15 spänn. Jag tycker, alltså vi kommer ju stå här 20 minuter bara för att välja vilka boxar vi ska ha. Men... Nej, den här är för stor. Alltså, nej. Varsågod. Och sen har vi rena skedar och orena skedar. Vad föredrar ni? Vi tar rena skedar. Thank you. Nej, jag skojar. Båda är rena. Det kom det fanns som option så. Mamma är på lite så här skojhumör idag. Sprid ut er. Gör vad ni vill. Ni får 500 kronor som ni ska handla för. Och gör det bra. Gud vad gott. Det finns jättemycket grejer. De kommer inte hinna. Nej, de kommer bara stå så här vid en hink. Nej, jag kan filma. Jag filmar så hjälper du då. Nej, men hur många ska du ha? En av dem. Jag kan inte, jag vill ta dem. Okej. Vänta. Så, de två. Bra. Kör, bra. Vidare. Okej, kör. Kör. Går det bra? Du har inte ens någon påse på. Var är min påse? Men har du tappat bort din påse, Nicole? Ja. Var är min påse? Oj, det flyger ju saker överallt. Men ska ni stå där? Alltså det finns ju så mycket godis. Och ni står på samma ställe. Jag ska välja de här. Okej, ska du äta allt det där? Okej, ja. Kör, kör. Mina lilla. Åh, det här är mammas favorit, de här napparna. De är så himla goda. Men ni får ta vad ni vill. Ja. Ja, men gud, de där är ju så tråkiga, Nicole. Det finns så mycket annat. Men okej, kör. Har du hittat något spännande? Ja, det finns ju massor med grejer. Måste säga, jag är lite stressad faktiskt. För jag trodde att vi skulle ha god tid på oss. Men det kanske är 10 minuter kvar. Okej, håll i det. Inte äta. Inte äta. Man måste betala först. Då måste vi betala där borta, okej. Vi har en tjuv som snor godis. Han snor godis. Förutom godis så finns det ju... Alltså så himla mycket ballonger. Och vad mer? Ja men gud, de här var jätteroliga. Finns det Spiderman? Ja, kolla! Den här var jättekul. Den var mycket roligare. Så man kan slå någon om man vill det. Ja, lite studentsaker för möhipper, party, leksaker. Hoppas inte de ser det här. Gud, de kommer vilja ha allt. Det är slime. Men gud, den där såg jävligt roligt ut. Spider-Man. Nej, har de Spider-Man också? Leksaker. Oj, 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 oj. Men vi ska gå tillbaks faktiskt och se. Gud, det här kanske landar på lite mer än 500 spänn. Men, vad... Alltså ni försvinner ju bara, Jorgos. Vad gör du? Oj, och du fortsätter. Har du tagit hela den här raden, Nicole? Vet du, jag ska visa dig Spider-Man, men du kommer inte få köpa det idag. Oj, oj, är det breakdance nu på gång? Ska inte du ha något godis? Oj, vad många klubbor. Ja, alltså. Vadå för figurer? Visa. Ja, jag ska visa. Där borta finns det jätteroliga leksaker. Oj, vänta. Men vi har faktiskt massa klubbor hemma. Alltså, jag har 500 spänn gånger 2 eller 500 totalt. 500 totalt tänkte jag. Och jag ska betala.
Ja, eller vill du köra 1000 så kan vi ju ta 1000 också. Alltså 1000 kronor istället för 500. Eller vadå? Nej. Nej. Kassing. Vad sa du? Kassing. Kassing? Är man en dålig förälder om man garvar? Nej, okej. Alltså den här väger ganska mycket nu så att jag tror att vi blir flytta. Nej, du får inte ta med. De här, vad gillar du dem? De här gillar jag faktiskt. Jag gillar allt som är surt. Jag går. Är vi klara nu? Är vi klara? Det finns Pony och Unicorn bodysar Nicole här borta. Har du sett Pop? Wow, Unicorn! Jag hittade faktiskt smurfar. Nej! Kommer ni några? Du har nästan köpt för 500 spänn. Det räcker. Oh my god. Jag köpte för mycket, älskling. Kolla, de här har vi aldrig sett innan. Avokadogodis. Jättetråkigt. Åh, de här så bra. Luktar upp dem, alltså, hur luktar avokado? Det luktar typ ingenting. Det här luktar godis. Nej, det räcker. Jakob, vad är det som händer? Jag tror inte hon såg. Spring! Fångarna på fortet. Vad finns här? Här. Bra, kom. Där. Så här. Vad har vi här? Hej. Spider-Man. Ska vi ha Spider-Man-kalas till dig nästa gång? Vill du ha det? Vad har du i håret? Bajsi. Vadå? Bajsi. Vad har du på sen? Du kan knappt bära den. Det ser tung ut, Nicole. Oj. Asså. Får man smaka nu? Nej, inte nu, snart. Okej. Okay. Vart är mamma? Hej. Oj. Vilka stora glasögon. Och han, vad gör du för något? Kom, ska vi fightas? Ska mamma prova? Schyssta solbrillor. Vad gör du? Slåss du? Bam. Med en Spider-Man. Vad gör du? Nej, vad gör du? Du får inte slåss. Nej, hallå. Vad sysslar du med? Nej, men Jorgos. Alltså, är det där okej, Nico? Varför ligger du? Nej, sluta. Nej, hallå. Vad gör du? Nej, Nicole, du får faktiskt ta det upp. Det är inte okej. Okay. Vet ni vad det här är? Nej. Jo. Jag vet inte om den var söt eller om den var ful. Få se. Alltså, det såg jätteroligt. Lite nigro. Nej, ska du slå den också? Nej, det är inte okej. Kolla en bajskorv. Säljer en bajskorvar också. Ska vi ha en liten partyhatt kanske på midsommar? Tack på där. Ska vi få en dans också? Pappa Stefan. Tack. Hallå, tack på där. Tack. Va? Har dinosaurien finne? Få se, visa igen. Och här har de lite så här amerikanskt godis. Gud. Ni får inte komma hit och titta, för här har de ännu mer roligt godis. Åh, sån här pizza och sushi. Herre min gud. Nej, vad gör han nu? Nej. Man äter inte bollarna. Blev det dyrt? Ja, det blev dyrt.
Jag tror vi är över 500. Elsa ballongen. Vilken älskling? Nej. Vet du, nu är pengarna slut. Vad gör du? Spiderman ballong. Oj, oj, oj. Det här är så mycket. Så mycket hål i tänderna. Tack så mycket. Ja, vet du, nu ska vi iväg. För nu ska vi göra ett annat uppdrag. Åh, gud. Men vet du, jag tror att vi ska vänta till på lördag för att äta godiset. Så det blev 539. Nej, med ballongen. 539. Och det var inte bra, Nicole. Alltså, det var lite över vår budget. Nu har vi inga pengar för att äta mat. Så idag äter vi bara godis. Va? Oj, passa godis challenge. Godis challenge. Ja. Så att det typ hoppar ut godis ur öronen på oss och näsan. Nej, vi hoppar in i bilen för jag har en annan... Oj. Jag har ett annat uppdrag till oss. Så hoppa in så säger du det i bilen. Yeah! Me. 539 kronor, kompis. Nej. Nu får ni aldrig mer godis. Det här är liksom sista godiset ni får. Har vi varit på den här Leos? Du, det har blivit vinter här igen alltså. Vad menar du? Att det är kallt? Ja. Vi har faktiskt kört över alla Leos som finns i Stockholm. Mm. Och när jag säger kört över, då har vi verkligen kört över dem alltså. Jag tyckte faktiskt att... Nej, inget godis nu, Nicole. Ni får så vänta på maten. Och äter. Nej! Vad tror du det? Jag vill äta stark mat. Vad då för stark mat? Alltså, hon tror att vi ska köpa typ såhär thai-mat. Hon har ätit indisk mat. Mm. Men det är inte så starkt. Alltså, hon gillar ju när vi går in på Pong och beställer sushi. Och ja, hon jag får äta thai-grytorna. Alltså... Gillar du det? Ja, jag älskar det. Det var länge sedan vi beställde indisk. Men, herregud. Vad? Man mår inte bra i magen efteråt. Nej. Okej, så här är planen nu. Det blir ju roligt för tittarna där hemma om vi beställer McDonald's. Men det som bilen framför oss beställer. Förstår du vad jag menar? Nej! Eller så kanske vi äter på Pong. Där vi bor. Med lite sushi. Har de öppet? Ja, alltså, gud, ja, just det, vi bor ju i Sverige så allt stänger ju typ 7. Nej, men självklart tror jag de har öppet. I alla fall till kanske 9. Filma min gamla dator. Nej, jag tror det är olagligt att ha den där, va? Nej. Är det inte säkerhetsfel? Nej. Uh-oh. Ni som ser det här, kommentera inte. Ja, men kolla på den här bilden där, älskar. Ja, du får det efter. Men vad tycker du, ska vi köra McDonald's? Och att det blir en sån rolig challenge också, att vi passar på att beställa den personen framför. Men alltså, tänk om de väljer något skittråkigt. Då går vi ju med tom mage. Alltså, jag har sett det där, då har det typ blivit såhär en kaffe. Nej, men jo, det... Nej, på men... riktigt, alltså det har hänt. Och blir såhär, aha. Okej, okay. Nej, jag kommer ju prata med henne och säga, men okej, okay, om han bara har beställt en kaffe eller henne. Då ska vi ta bilen nästa. Nej, man kanske kan fråga så här, vad har den bilen köpt? Tills vi landar rätt. Men om vi vill ju ha sina Happy Meal också. Vi får se. Eller vill du köra Pong? Men det kanske är för mycket mat nu. Det är vardag också. Jag spenderade 500 spänn på godis precis. Ja, just det. Alltså, det är ju synd att ni inte kan svara på det här riktigt nu. Än. Men... Vilken tandläkarklinik tar ni era barn till? För jag hade en upplevelse med Nicole när hon var på tandläkarbesök. Och det var Folktandvården. Och hon fick vänta i det där, alltså i ett mörkt rum, för de hade inte tänt. Hon väntade i ungefär 30 minuter på att tandläkaren skulle komma in och undersöka hennes mun.
Och när tandläkaren kommer in så var hon väldigt liksom stressad och hon bara tryckte på en knapp och tog ner Nicole på den här sittdelen. Alltså så att man liksom flyger bak. Och min dotter är ju väldigt försiktig, hon tyckte inte alls om det. Så hon vägrade nästan öppna munnen och det blev bara jättejobbigt. Så jag funderar på jag vet inte, alltså jag har hört att distriktstandvården ska ha trevlig personal där vi bor. Och att någon pappa från förskolan hade nämnt det. Så vad tycker ni jag ska göra? Alltså jag vet inte. Är det värt att bara byta och sen hoppas på det bästa? Eller ska man ha kvar ungen där och kanske ringa och säga, men har ni någon trevlig tandläkare som kan ta emot min dotter? Som... Ska du ringa och fråga om de har en trevlig tandläkare? Hej, har ni en trevlig tandläkare? Ja, alltså man kan ju faktiskt säga att det är någon som kan handskas med barn lite bättre. Som är lite mer pedagogisk. Alltså som kan vara lite, trevliga mot barn. Alltså min dotter är ju inte 25 år, utan hon är 4. Då tycker jag man måste anpassa sig. Min dotter, inte din. Vår dotter, förlåt. Men vad tycker ni, alltså där hemma, har ni haft någon så här, jag vet inte. Hade det varit ett barn som inte har något problem alls med tandläkaren och som inte är rädd eller så? Det är väldigt ovanligt. Det tror jag också. Men när det gäller tandläkarbesök så vill jag inte att hon ska gå runt hela livet som jag. Alltså jag är ju typ livrädd, jag vill inte gå dit. För jag tycker inte de har varit trevliga när jag har varit ett barn. Och jag brukade gå hos tandvården, tror jag. Vad händer? Men de är ju bra, alltså de kan ju sin sak och det är duktig personal. Men när det gäller små barn så är det viktigt att fånga upp. Alltså att de går dit och är glada istället för... Ja, Nicole, ska vi till tandläkaren? Jag sa till henne för någon dag sedan att vi ska till tandläkaren, Nicole. Och hon bara, nej men jag kommer borsta, jag vill borsta tänderna. Jag vill bara borsta tänderna. Nu var jag ont i armen. Alltså när kan vi köpa en sån här grej som man ställer här? Så kan man prata i fred. Vad har ni för favoritgodis? Kom det här bara helt plötsligt eller? Jag vill veta. Jag har en smiley t-shirt på mig idag. Det kanske är någon jävla som bara äter lakris. Jag älskar lakrisgodis. Nej, jag och mina barn tycker inte om lakris. Lakris är jättegott. Nej, alltså det har inte jag förstått. Människor som bara gillar, alltså som bara väljer salt lakris. Ja, jag fattar inte. Alltså, det är ju nog fel. Jättegott. Jag gillar surt. Nej, det är fel på de som äter dillchips. Ni som inte har sett vår chips challenge, ni får se. Vi kommer ju släppa ut, det har inte jag gjort fortfarande. Vi kommer släppa ut också läsk challenge där vi ställer 2 likadana nästan mot väggen. Så ska vi avgöra vilken som är Pepsi, vilken som är Max. Ni Pepsi och... Vilken som är Pepsi och vilken som är Coca-Cola. Så, missa inte det. Nej, nu orkar jag inte mer. Vart är... McDonaldsen. Hur hade du det på jobbet förresten? Inget svar. Vad ska jag säga? Ja, men alltså, har det gått bra idag eller har det gått... Jättebra. Ja, vad kul. Jag tänker på alla tandläkare som du sa. Ja. Ja, man håller på med service, håller på med människor. Och man börjar jobba vid 8 och så blir det sent på kvällen, liksom sista kunden. Kanske inte man har det här lilla extra liksom. Nej, vänta nu. Ja. Nu säger du fel. För att, eller patienten blir det här. Nej, oftast går de, alltså på folktandvården i alla fall, så känns det som att de har gått hem ganska tidigt. För de tar inte emot men oss. Men det stämmer senare. Inte, för att vet du, jag är alltid trevlig på mitt jobb. Ja, och vi var där tidigt. Så det spelar ingen roll. Alltså på riktigt, det spelar ingen roll. Och speciellt när det kommer in småbarn så tycker jag man ska försöka. Alltså försöka vara lite mjukare i tonen och pedagogisk och inte... Alltså hon blev ju lite irriterad också på att min unge vägrade öppna käften. Nicole gör livet svårt för den. Ja. Give me 5, Nicole. Jag hör. Hej.
kan vi få beställningen som bilen framför oss har fått? Alltså du behöver inte säga vad det är, men du får packa ner och så får det bli en överraskning. Vi håller på med YouTube. Shit, alltså. Men Volvon här framför. Ja, alltså Volvon. Ja. Lägg ner, precis. Ja. Vad sa du? Två snubbar där framför. Nej, hoppas inte det blir kaffe. Tänk om det är typ kaffe eller alltså något så här skumt. Kaffe och en McFeast-dipp. Men sluta. Då får det bli pong. Alltså då drar vi till pong sen. Men det här blir jättekul. Jaha, ska vi äta det här? Vi ska inte köpa mat sen, vadå? Nej, men det, vi ska ju beställa det bilen framför oss. Okej. Okay. Är det här allt? Okej, okay. Vi måste köra till parkeringen nu. Okej. Okay. Man kan inte få en sån påse. Jag vet, vad finns det i på riktigt? Okej, okay. Oj, kan inte du öppna? Kan inte du bara parkera någonstans? Hur ska jag... Parkera här. Jag kan faktiskt parkera här. Ja, snälla. Så får du öppna. Åh! Jag såg att det var två snubbar. Tydligen så var det inte, åt inte båda för att det här... Alltså barnen kommer ju vara jättehungriga. Va? Vad är det för något? Okej, okay, i påsen ligger en pommes frites. Okej. Okay. Du har, vänta, en äppelpaj. Ge mig den. Och sen? Du har ketchup. Nej men sluta, jo, det här är allt. Nej, vänta, det kommer mer, det här är det bästa. Ketchup. Och du har tryffelmajo. Alltså vad är det för kombination? Jag ska försöka kombinera det här. Vad är det för kombination? Det är inte ens någon hamburgare eller cheeseburgare. Var den här människan hungrig eller? Nej. Alltså den här människan ville bara småäta. På ja, riktigt. Exakt. Alltså man kan ju inte beställa en... Alltså jag har sett sjuka beställningar, men den här var ju sjuk. Nej, vad ska vi göra nu, Sim? Alltså det, jag såg faktiskt inte när han fick påsen framför oss. Nej, för det var så lite. För du höll ju kanske, på här. Ja. Vänta, Jorgos. Nu måste jag tänka... Grattis, barn. Nu ska vi dela på det här. Nej. Ska vi fuska? Vad ska vi göra? Eller ska vi dra till på? Jag är också jättehungrig. Ja, nej. Vet ni, guys? Det här var en man förresten. Det såg jag. Okej. Okay. Som beställde. Jag vet inte. Alltså, det här blev ju inte lyckat. Alltså i min fantasi... Så skulle vi ha fått jättemycket mat. Och då skulle vi gå hem och visa upp det. Och liksom ha en sorts mukbang. Men nu det här. Det går inte att ha mukbang med en ketchup och en... Vad fan är det för något? I alla fall. Nej, alltså. Sorry guys. Tryck tumme upp eller tumme ner. Även vad ni tycker alltså, om den här videon. Jag ställer äppelpaj och tryffelmajonnäs. Ja. Och skriv vad ni vill se mer av. För det blir ju faktiskt inga mer godis. Alltså jag tycker det med och ja, den. Jag tycker det är för mycket godis challenges. Det är inte bra för barnens tänder. Och sen efter det så åt han en äppelpaj. Prenumerera. Vi ses snart igen. Hej då tittarna. Hej då.